dem där. Ja, jag ser dem. Såg du dem? Ja, de gör det. Nu sätter vi dit de svitarna. Ska du sätta dit flera? Ja, nu ska de få. Nu ska de få. Bra. Men du har valt ett bra program i alla fall, det tycker jag. Ja, men nu är det slut. Lycka till! Vi bubblar för er. Nu kommer det ingen mera tjusneglare. Vill du ha en snigel på ögat? Om inte, ring 020 91 00 00 dygnet runt. Om du inte anmält tv-innehav. Skärp tv-avgiftskontroll just nu i Arlöv, Göteborg, postnummer 415, Luleå, Marie.